hjärtligt välkomna till måndag och veckans första Kalmar Live. Jag heter Martina Sundén. Och jag heter Anna Rydell. Mm-hmm. Och vilken vecka vi har framför oss. Ja, fullspäckad. Mm. Och den här veckan är ju liksom måndag till fredag. Nu är det inga röda dagar och sånt där. Du. Det är ingen vila den här veckan, det ska ni ha klart för er. Men hörru, vad har du gjort i helgen då, Anna? Du, jag har varit ute vid Värsnäs och promenerat lite med mannen och hunden. Fint. Ja. Och sen igår så tog vi faktiskt lite bilder till nästa års revyaffisch. Jaha, mm. Okej. Vad har du gjort? Ja, jag har varit ute och gått lite och så har jag faktiskt tränat en hel del. Och sen så har jag varit och tagit lite foto då till en revyaffisch. Nej, vilket sammanträffande. Verkligen. Ja, kul. Nog om detta. Ja, men vi börjar väl den här veckan med tävling. För alla veckor så har ju vi en tävling där man kan vinna ett Kalmar-presentkort. Och den här veckan så söker vi en känd Kalmar-profil. Och första ledtråden lyder följande. Jobbar bland annat som författare och journalist. Alltså känd Kalmar-profil som jobbar bland annat som författare och journalist. Och tror man sig ha svaret redan nu, då ska man vara flink i fingrarna och sätta sig framför datorn och så skickar man in sitt svar till kalmarlive@kalmar.se. Just det. Sista chansen att skicka in, det blir på torsdag den här veckan nu då. Och vad är det man vinner? Man vinner ett Kalmar-presentkort. Mm, så fint. Underbart. Ja. Mm. Men det är väl bara att rulla igång det här. Jag tänker det. Nu lämnar vi över till en multikonstnär som vi har här idag. Varsågod, Ingela Karlsson. Ibland känns din vardag så underligt grå. Allt verkar tråkigt och svårt att förstå. Kanske du tycker att dagen blir lång. Följ då mitt råd, ta och tralla en sång. Och sjung och le, sorgerna göm och glöm en värld så trist. Du ska se som i en dröm att allting ordnar sig till sist. Sjung och le, tro lilla vännen på hopp och kärleken. Och snart du ser att du vill ha mer av allt som livet ger. För åren de går ju så svindlande fort. Människor jäktar och allt ska bli gjort. Tänk på att lyckan du har i din hand. Glöm ej att leva och njuta ibland. Och sjung och le, sorgerna göm och glöm en värld så trist. Du ska se som i en dröm att allting ordnar sig till sist. Sjung och le, tro lilla vän på hopp och kärleken. Och snart du ser att du vill ha mer av allt som livet ger. Sjung och le. Tack så mycket, Ingela Karlsson, alltså med låten Sjung och le. Ja, hörni, måndagar är ju lite av ett hälsotema här hos oss i Kalmar Live. Och då är det så att Karin, hon har varit på besök nere på gamla vattentornet vid lekplatsen där. För där har Wellness Studio utepass. Varsågod Karin. Jag står vid lekplatsen vid gamla vattentornet där PT Robin från Wellness ska leda ett gympapass för ett gäng pensionärer. Vad är det viktigaste man ska tänka på när man tränar om man är... Ja, nu blåser det lite fint här, men det viktigaste för en pensionär är att träna styrka och rörlighet. Och det är det vi ska göra idag. Träna genom hela kroppen och fokusera på att stärka muskler. Ja. Hur länge har ni varit ute? Vi har kört ute i 2 veckor nu på Wellness. Alla våra pensionärspass kör vi utomhus med fokus på styrka. För att undvika spridning av coronavirus, såklart ju. Ja. Är det många som kommer på dina pass här?
Vi är alltid mellan 5 och 10 stycken så. Lite mindre gäng. Du, det blåser rätt bra här, men ja, det är inga problem att gympa. Det är lugnt för de här. Ja, de är ihärdiga. Det är bra. Kan du berätta vad ni gör just nu? Just nu värmer vi upp, eller jag har satt dem på lite egen uppvärmning och vi ska väl köra en officiell här snart. Så jag tycker vi sätter igång med det. Okej. Okay. Ja. Jajamän. Okej. Okay. Så ska jag berätta här nu. Försök att spänna knytnävarna och rulla runt. Och går det inte så breddar ni lite. Så kör vi 10 varv. Precis. Försök att inte svanka för mycket här utan håll magen spänd. Bra. Sen sätter ni pinnen framför kroppen. Lätt böjda knän. Tryck bak rumpan. Känn en liten stretch för att komma upp. 10 stycken. Ha den framför kroppen så här. Och sen nu ska vi ha kul. Sen släpper ni pinnen och fångar den så nära marken som möjligt. Och ni får gå ner hur ni vill. Yes. Så nära marken som möjligt. Och ni kan stå lite hur ni vill här. Och ni kan gå ner lite hur ni vill. Lite utfall, knäböj. Ni kan böja på ryggen om ni vill. Så nu mjukar vi upp i alla möjliga goda vinklar här liksom. Det är viktigt att bli stark i alla positioner. Det är väldigt många som bara tränar så här liksom, men i det verkliga livet så gör man ju så här ibland och så här ibland. Så det är bra att träna på det också. Två stycken till. Bra! Sen tar ni pinnen här framme. Då kör vi 10 stycken utfall till. Ni kan ha den som lite stöd. Försök att komma hela vägen ner till marken. Sakta ner och snabbt upp. De är lite tystare än vanligt idag. Ja. Det känns så officiellt nu. Livrädda, ja. Hasse brukar alltid dra lite fräckisar. Det gör han inte nu. Ja, de kommer. Du ska inte säga det som du sa förra veckan. Byt ben om du inte gjort det. Vad sa han då? Ja, det vill du inte veta. Vad härligt att få vara med lite på detta pass. Ja. Vi tackar Karin och Robin för detta. Faktiskt. Och eftersom att Karin nu skulle fortgöra hela passet så kände vi att det blir lite väl jobbigt för er att titta på. Så därför har vi tagit hit Kalle Jonsén från Kalmar Wellness Studio. Hej! Hej! Välkommen. Hej. Kalle! Tack. Ja, det är superkul. Tack. Hur länge, alltså, vad gör du där på Wellness Studio först och främst? Jag gör ju lite samma saker som Robin gör. Bland annat så är vi då i dessa coronatider utomhus istället och har klasser. Sen så jobbar jag som personlig tränare, vilket innebär att man träffar folk och hjälper dem att komma igång med sin träning. Och ger dem en utbildning i hur man ska kunna träna efter sina egna förutsättningar. Mm. Och även där när det kommer, inte bara liksom de här stora passen som ni väljer att flytta ut, utan även alltså man kan få sina personliga pass också utflyttade. Precis. Om man vill det. Ja. Absolut. Mm. Det är ju någonting som blir mer och mer av nu och där vi behöver bli mer och mer kreativa. För folk drar ju sig lite för att gå till gymmet nu. Och är man 70 plus då, som är all rätt, då ska man inte vara där. Utan då har vi jättefina utemiljöer som man kan vara istället och det har blivit jättebra. Mm. Märker ni av stor skillnad? Att det är många som inte kommer, även yngre också. Ja, det är ganska lite trafik hos oss nu. Det är det. Det är lyxigt för dem som väl går dit. Det finns mycket att göra. Man ja, kan göra vad man vill, kan man säga. Mm. Ja. Nej, men det är ju precis. Det är ju ingen trängsel där inne nu. Så tillhör man ingen riskgrupp så är det ju inte farligare att gå på gymmet. Nej. Än på ICA egentligen. Nej. Men du, vad tycker du nu om man tillhör den här riskgruppen då som ska stanna hemma? Vad tycker du är det viktigaste att tänka på?
Ja, man ska ju stanna hemma, men man får jättegärna vara ute i naturen och röra på sig. Och promenad är ju jättebra, men, och det är det lite vi ska prata om här idag också, är att man skulle kunna komplettera sina promenader med lite styrketräning. Det är ju fantastiskt, för nu för tiden finns det ju så mycket utegym också överallt. Ja, det gör det. Alltså, ett utegym. Och i Kalmar så finns det ju dels nere vid Långviken, vet jag, och även uppe vid Skälby. Sen finns det säkert på andra platser också, men jag har inte koll på det. Och sen finns det mängder med, som du säger, parkbänkar, stenar, ja, allt möjligt. Precis. Stenar, det är bara kreativiteten som kan stoppa en, liksom, och fantasin när det gäller en parkbänk. Du hade ju tur, du gick förbi Polan och Pyret här och snodde med dig deras snygga. Det måste ju sägas. Vi sa ju det, den här känner vi igen. Polan sponsrad idag, vi tackar dem väldigt mycket. Men den är också lite lättare. Ja, vilket så innebär att den är lite ostabilare, så vi får se om den håller för det vi ska göra här nu. Ja, det här men vad spännande, vad är det vi ska göra, undrar vi ju snabbt. Men jag tänker, om man är ute och går, att man kan ha med sig ett litet gummiband kanske. Ja, det tar ju inga särskilt nu, utan lite mer träningsgummiband. Det här har jag köpt på en dansk lågprisbutik för 30 spänn. Och går jättelätt att ha med sig ner i fickan. Och det kan vara bra om man får till lite ordövningar, lite övningar för ryggen och lite rörlighetsövning också, som jag tänkte att vi skulle gå igenom. Jag slänger av mig kavajen, hörru. Gör det! Ja, nu kör vi då. Ja, nu åker vi. Bra! Och jag sitter här och kollar på och bedömer lite då. Precis. Nu står du lite med ryggen. Nu står jag fel. Nu står vi så här. Ska jag ta den här? Du kan ta det rosa, precis. Och sen tänker jag att vi kan börja med att mjuka upp axlarna. Jättefin rörlighetsövning för axlar och bröstrygg. Och då kan man greppa det här gummibandet ungefär en halv meter brett. Och sen dra isär det lite. Så, och så drar vi det upp över huvudet och känner att vi öppnar upp bröstet. Och sen så tar vi oss hela vägen ner till ländryggen. Och så kan vi stanna till här, Martina, framme vid axlarna. Och så drar vi isär det så vi slår ihop skulderbladen. Och sen så kommer vi tillbaka upp och går tillbaka igen. Titta här, väldigt skön liten övning om man har suttit hemma och kollat på tv i 4 veckor. Ja, alltså det kan nästan räcka med en kväll, kan jag känna, så tycker jag att man blir lite stel och kanske måste göra så här. Ja, men den är fin. Man kan nästan säga att bara att sitta på de här stolarna en timme varje dag i Kalmar Live lite skevt, så här, då behöver man det där precis. Också. Kom och ställ dig här. Jag ställer mig här istället. Ja, gör det, ja, så gör vi en annan övning nu. Så du kan lägga ner ditt gummiband. Och sen har vi vår parkbänk här nu då. Så kan vi vända oss åt andra hållet. Och då kan jag visa den här övningen själv, så sätter man fram sin högerfot, en sån här multi-stretch, sätter fram högerfoten fram mot parkbänken och sen så kommer vi tillbaka nästan så långt vi kan med vänsterfoten. Och härifrån sen så lyfter vi med höger armen upp mot himlen, titta gärna upp på tummen, öppna upp bröstet. Vill man ha lite extra stretch så kan man ta med sig armbågen ner på bänken och så vänder vi tillbaka upp. Så samma arm upp som du har knä fram? Ja, man kan göra den andra också. Det krävs lite mer balans för det. Och jag visar inte det direkt sen tv. Men där har vi en fin liten multistretch där vi sträcker ut både fram och baksida och bröstrygg också. Därefter sen då, om vi ska börja ett litet träningspass, så kan vi börja med en knäböj. En vanlig sätta sig då? En knäböj, precis. Och då tänker vi alltid när vi styrketränar att vi vill ha så stolt hållning som möjligt. Vi vill hålla ner axlarna, hålla fram bröstet och sen så försöker vi sätta oss så långt bak på bänken som möjligt. Så långt bak på bänken som möjligt? Ja, nu tyckte jag inte att du gjorde det riktigt. Nej, det gjorde jag. Tyckte att men du nu gör du det. Nu är du jätteduktig. Vilken tur att jag tog jeans idag. Så att man känner att tyngdpunkten ligger på den bakre delen av foten. Ja, det gör det. Fötterna i axelbett eller lite bredare. Så. Ja, det ser hur nöjd? Bra ut som helst. Jättebra. Perfekt. Bra. Lite puls med en gång. Ja. Varsågod och sitt. Det är dags för armhävningar och Anna. Men jag tar dem då. Armhävningar jobbar vi ju med bröstmuskulaturen och framsidan på axeln och bål också. Och nu gör ju du verkligen den tuffa varianten här ju. I synnerhet om du ska göra en 10 stycken. Men man behöver inte gå hela vägen ner. Utan man kan vända lite tidigare. Och på bänkar som är fastsatta i backen så kan man ju använda sig av baksidan på ryggstödet istället. Just det, då blir det lite lättare. För då kommer man men du, om man känner så att aj, det här var för tungt. Ja. Kan man då liksom göra någon variant? På sätt, ja, antingen kan man gå ner på backen och göra dem på knä istället. Ja. Alternativt så kan man använda gummibandet och då kan jag visa ett alternativ för det sen när man jobbar i en pressövning med gummiband. Bra. Ja, vad fint. Därefter sen så tänkte jag att du skulle jobba i en step-up. Och då kan ju till och med, om man är 70 plus, så kanske nästan en parkbänk kan vara för hög. Men vi tror på våra 70 plus här. Ja, det gör vi. Och vi sätter upp en fot upp på.
Och så kliver vi upp med den andra. Och är det så att man kanske hittar typ någon sån här liten, alltså någon liten så här platt trappsteg eller något trappsteg eller något, då kan man ju ställa sig på det då. Så vill man ha ett litet extra balansmoment så sätter vi upp högerknät i backen där också. Och, sen och så kan man göra 10 stycken på varje ben kanske. Och är det lätt så gör man 20. Ja, ja. Just det. Ja. Bra. Om det är lätt gör vi 20. Ja. Ha? Vill ni fortsätta träna? Ja, eller? Vi vill fortsätta träna. Skönt att sätta sig lite. Tycker du det? Men vi kan köra. Martina och jag tränar lite upp ibland. Och då kör vi på, gjorde vi på gymmet i torsdags så gjorde vi enbens höftfällningar. Där vi står på ett ben som är lite lätt böjt och sen så fäller vi oss framåt. Och kommer ni och nuddar med fingertopparna ner mot parkbänken. Tycker man att det är lite lätt så kan man gå ner med armbågarna i backen istället. Just det. Och inte i backen utan i bänken då. Här, i det här bänkbacken. Men är man en sån supertipptopp vältränad 70-plussare? Ja. Då kör man liksom på hela vägen ner så. Alltså så precis. Eller? Då kan man gå ner och klappa golvet lite istället. Eller det är det jag gjorde på häromdagen. Jag var inte en duktig 70-plussare där, så kan man väl säga. Ja, men det ska vi säga. Du hade ju med dig en ganska tung sten i också. Ja, och det såg jättebra ut. Wow. Vi kommer fortsätta jobba med det. Ja, tack. Ja. Häftigt. Därefter sen så tänkte jag, och då får Martina komma och sätta sig, för det här är ju ingen bänk som är fastsatt. Nej. Då får vi ta lite hjälp. Och då tar vi vårt gummiband. Och sen så tänker vi på den här stolta hållningen nu. Och sen lite mjuka i knäna. Så ska vi jobba in i en roddövning här nu. Där vi jobbar med muskulaturen på överdelen på ryggen. Där vi drar. Och då är det nästan som man ska känna skulderbladet hoppa ihop lite där. Yes, precis. Ja, jag tycker att du är bra. Ja, lite bra. Till. Rulla axlarna bakåt, slå ihop skulderbladen. Så ska man känna att man blir ganska trött i baksidan på den övningen. Då gör man rätt. Då gör man rätt. Yes. Så. Men du pratade någonting om att man kan göra det tvärtom framåt också, eller nej? Ingen sån drag eller så? Jo, det kunde man faktiskt. Det kunde man göra. Har vi tid att göra den också? Jajamän. Ja. Var de här armhävningarna lite tunga så kan vi pressa åt. Just det, då gör man så istället. Det här hållet istället. Titta. Och vad ska man tänka på där? Är det någonting man ska tänka på att man inte gör så illa i? Liksom alltså rent generellt sett så vill vi ju gärna hålla på och dra upp axlarna upp mot öronen. Så. För det, där känner vi oss hemma, många av oss. Så tänk att axlarna vill vara så långt från öronen som möjligt. Ja. Och sen alltid känna att man ser lite spännig ut så där när man stryker tänder. Då blir det ofta rätt. Och här kommer det ju kännas mer i framsidan då, i bröstet och i axlarna. Vi går tillbaka ner till en liten övning där vi jobbar lite mer med bålen. Ja. Och då så kan man stå handstående i handstående planka. Ska jag sitta här eller vad? Ja, men, vill du det så får du det. Annars kanske det. Ser du på nära håll? Precis. Och då kan man tänka att händerna ska vara ganska rakt under axlarna. Ja. Och sen så spänner vi till magen lite här nu, för det är den vi ska jobba med. Mm. Och när man spänner till magen så känner man att midjemåttet minskar lite. Några centimeter. Ja. Så, och att det blir lite hårt där runt naveln. Och sen så tar vi knät och sen så försöker vi trycka knät upp mot armbågen. Antingen på diagonal sida eller på samma sida. Just det. En bra liten bålövning mot parkbänken. Mm. Och nu kanske folk, vad nära de är, tänker folk, kanske folk då. Ja, och då kan man säga det, att det kan man vara runt dig för du har... Jag är immun. Precis. Som man tror. Mm. Och då fick jag vara med om att inte träna på 3 veckor. Och det är också en ganska intressant upplevelse. Vad som händer i kroppen och vad som händer i huvudet när man inte får träna. Och hur viktigt det verkligen är för mentala hälsan att hålla igång. Ja. Får man fråga bara lite så här nyfiket då? Alltså fick du de här typiska symptomen? Ja, men eller? Det var ju... Jag blev inte testad för det, men jag hade ju alla symptom till 120%. Yeah. Så att jag är jätteövertygad. Yeah. Ja. Mm. Och du mår bra. Och det ja, absolut. Så vi sa det, vi får passa på nu när det är någon här som är immun och liksom vara nära. Ja, och lite så. Få lite närhet. Andas lite på. Precis. Ja. Ja. Men vad kul. Mm. Det här var ju jättenyttigt. Nu är det bara att gå ut, hitta era stenar och parkbänkar och annat. Och ut i gymmen. Men håll avstånd ifall ni går ut och är många. Ja, det är absolut. Viktigt. Mm. Och gummiband, det är ju jättebra. Det tar ju ingen plats alls att ha med sig. Ja, men det här är superbra. Som sagt, går ni i en ficka. Bra.
Tack snälla för att ni ville komma. Ni säger ja, men det var ju Robin också. Robin var med mig. Får hälsa till Robin. Tack så jättemycket, Kalle. Ja. Tack. Nu lämnar vi över till Ingela igen. Tack. Jag har spelat och sjungit. Nu ska jag prata och måla. På ackord dessutom. Det ska hända grejer här. Det är nu det händer. Det har väl aldrig hänt i Kalmar Live tidigare. Det här händer nu. Man målar en tavla live. Jag tittar in, jag tittar ut ur kameran där. Och jag ser er där borta på andra sidan. Nu ska jag måla av er allihopa där ni sitter. Ganska en och en, så vi får väl jobba på den. Det är bra. Ni håller avstånden här. Det är bra. Och det, man ska hålla avstånden till den här också ibland. Det är också schysst att göra det. Och glada tycker jag ni ser ändå ut och vart där ute tycker jag idag. Och jag målar in som sagt någon slags strålande. Så här strålande tycker jag att ni ser ut idag faktiskt. Denna härliga måndag. Och jag målar i så lite sol på det här sättet. Himla vad det skramlar. Nu måste jag ta med de här skrammelgrejerna. Här ska vi se. Så. Och solen ler. Sjung och le sjunger jag alldeles nytt. Och det är ganska så mycket träning i det också faktiskt. Jag fortsätter på träningstemat lite grann här idag. Sjung och le. Det är hälsa och välbefinnande i allra högsta grad. Kärlek och glädje och ett leende. Det låter fint. Nu ska vi se. Jag fortsätter på temat som är sjung och le lite grann faktiskt. Ett leende. Man säger ju att delad glädje är dubbel, ja, visst. Och ett gott skratt förlänger livet. Och det är sant. Enligt den amerikanska undersökningen så lever optimister 20% längre än pessimister. Och det är glädje och det är hälsa och det är liksom lust. Och jag vill få in det också på något vis här. Så nu kommer det lite, jag vet inte hur jag kan göra det här på något bra sätt. Men nu ska vi se här. Vet jag inte om ni ser vad det blir. Men jag försöker få in lite kärlek på banan här. Och lite lust och glädje. Och det är lite sånt man försöker få in lite grann här nu de här tiderna. Man kan till exempel vara ute i solen. Ute, det var det vi pratade om alldeles nyss också. Träna lite ute, vara lite ute. Heja lite på dem som kommer förbi ute kanske. Så här kommer lite lust och glädje in också. Jag sätter lite färg. Ja, hörni, ser ni? Hör ni, här ska vi se. Så, och jag känner att jag får stark hjälp i den här kärleken och glädjen och energin och ljuset. Med hjälp av faktiskt våren som inte låter sig hejda sig på något vis. Jag sätter, ska vi se här, jag skriver till och med vår här så ingen tvekan om. Och den är liksom på väg kan man säga. Här blev det till och med en skylt vår åt detta hållet. Jag till och med sätter händerna i en stolpe här, får stå här nere att det är vår. Vi är på väg. Jag letar efter en bra färg. Här blir det en fin färg tycker jag. Stolpfärg. Stolpskott blir det på den. Och så lite, ja ni ser jag jobbar på ackord. Det är det som är tanken lite grann här idag. Lite grönt gräs kommer det ju nu framåt vårkanten. Och ni vet att gräset är grönt där man är. Bara man vattnar det. Så jag slänger i lite extra grön gräs här. Är ni med mig? Ni hänger med va? I soffan. Där blir det grönt gräs på den. Och nu är vi här nere vid Kalmarsund och jag känner, åh, härligt. Har ni badat än? Annars är det kanske en dragning nu i de här tiderna. Ska vi slänga in lite horisont vi har här borta. Så. Ja, och lite blå färg blir det också. Nu ska vi se. Ja, lite badsugen här nu. Så. Och så tittar jag på er allihopa ut där. Jag kan nog se en och annan skata där ute faktiskt. Det gör jag. Ja, en och annan gök med för den delen. Så att, missförstå mig rätt. Ni är med allihopa i den här tavlan som jag håller på och måla här nu. Och sjung och le var det. Så lite musik, det får jag nu försöka få in här också. Det var värst vad de är svarta och tråkiga noterna nu för tiden. Jag slänger i lite färg på dem också. Så. Och här lite, både en gök och en skata har vi med här. Och när solen lyser på det här viset, vilken färg ska vi ha på himlen? Blå, kanske. Blå, bra. Snabbt kommer svaret. Jag slänger in lite blå färg här nu då, ska vi se. Här. Flås i micken. Det här är bra pass också. Det är bra träning. Sjung och le. Det är också som sagt bra träning. Det var det vi sa här också. Så. Och sen en liten sista. Måla en tavla kan ju vara någonting som man kanske tänker göra. Så här när man är hemma lite i de här tiderna som råder. Ja. Nu hör vår. Och jag tycker att jag vill liksom få ut energin i tavlan och i solen och i kärleken och glädjen som faktiskt ändå finns här någonstans i de här tiderna. Och man kan lite grann sitta och titta runt omkring sig och känna,
Är det någonting som jag känner att jag har lite lust och glädje i? Vad är lite ljus för mig? Är det någonting bra som finns runt mig just nu? Vad är det jag har varit lite glad för faktiskt? För jag brukar säga, kan man vara glad för det lilla? Då har man mycket man kan vara glad för. Det finns ju en visa som handlar nästan om det. Nu tar jag på mig dragspelet också. Nu ska vi se om jag får med det. Är ni med? Glöm inte andas. Jag ska andas också. Det här är ett träningsplats. Jag flåsar sen. Var nöjd med allt som livet ger. Jag tror att ni kan den. Ni får hänga med mig där hemma i sofforna. Är ni med? Var nöjd med allt som livet ger och allting som du kring dig ser. Glöm bort bekymmer, sorger och besvär. Var glad och nöjd, för vet du vad? En björntjänst gör ju ingen glad. Var nöjd med livet som vi lever här. Ja, tack så mycket, Ingela. Nu får du ta en, ett kliv. Jag tar ett stort kliv. Jag glider över. Jag tar ett glid över. Välkommen till idag intervjusoffan. Jag vet inte hur ska jag vara. Du får ju vill ni ha mig som du känner dig mest bekväm. Jag tar den här. Vilken energi du har här. Det heter jag hinner inte ens med. Nej, har ni varit pass. Nu var så här. Tack snälla Ingela för att du kom idag. Tack så mycket. Vad kul att vara här. Kul att se alla som tittar, tycker jag, jätteroligt. Ja, eller hur? Vi vet vem du är. Jag tror att många vet vem du är, men det finns kanske någon som inte vet vem du är. Berätta lite om vem du är. Vem är jag? Det var ju en bra fråga i för sig då. Jag tänkte tillbaka, för när det fanns en telefonkatalog, när man bläddrade sig till ett telefonnummer, då kunde man få en titel i telefonkatalogen inskrivet. Och det fanns ju direktörer och det fanns ju revisorer och banktjänsteman och fint. Men jag tänkte, jag ska också ha en titel. Så jag anmälde en titel i telefonkatalogen. Och jag anmälde faktiskt två. Jag ändrade mig efter en stund sedan också, eller efter några år sedan. Först så skrev jag godhjärtad Ingela Karlsson. Det var mitt. Och sen efter några år sedan kände jag, nu måste jag byta. Nu har jag varit godhjärtad så länge. Så nu ser jag glädjespridare Ingela Karlsson. Nej, vad fint. Och det är det ju faktiskt. Och man fick göra det. Det var ju ingen som sa något om det. Hur många var det som ringde och sa, hej, jag heter det och det. Och jag skulle vilja ha en glädjespridare. Ja, nej, men det var jag vet inte. Det var väl kanske. Så det kanske är det. Vem är det jag då? Det är kanske en dragspelande, godhjärtad glädjespridare från landet. Ja. Vad fint. Ja. Men du, hur började ditt musikintresse? Det har nog alltid funnits. Vi är en väldigt musikalisk familj och släkt, ska jag säga. Jag har många släktingar ut som tittar. Så vi har alltid haft musik och dragspel och gitarr och vi sjunger mycket på kalas och fester. Så att det har varit mycket hemifrån. Mm. Men även 7-8 år var jag började kör för första gången, Våxtorps ungdomskör, och har fortsatt idag sjunga med i Kalmar domkyrkokör. Och föreningsmänniska, och där har jag också hållit på med musik och sång och fått utlopp för väldigt mycket sång och musik och teater i en ungdomsorganisation som heter Vi unga. Hej alla Vi unga i hela Sverige, får jag säga också då. Ja. Ja. Så att man har hållit på med musik sedan barnsben verkligen. Mm. Vad häftigt. Ett signum för dig är ju, och det kan ju vi skriva under här nu, det är ju att du målar tavlor när du underhåller. Och hur började detta? Och alltså, hur kommer det sig och hur är processen när det händer? Det är ju spännande. Ja, det, måste faktiskt... det var kul att fråga det, för det är nog inte många som vet hur det började faktiskt. I det här Vi unga och ungdoms, mina kompisar hemifrån bygden, vi har spelat och sjungit mycket. Så vi har varit ett gäng som har sjungit. Sen var vi två tjejer som bröt oss ut lite grann, sådär, som man gör i band. Två bröt sig ut. Mm. Men då var det vi två, vi var inte gamla, vi var kanske 15 år, som bröt oss ut lite. Och vi tog på oss hembygdsdräkter. Hon hade Södermöre hembygdsdräkter och jag Sverigedräkten. Och vi bröt oss ut och gjorde egna små shower, hon och jag var ute och sjöng i tvåstämmigt fint. En dag. Alltså man har ju gig som man bokar ju, så vi var typ jättemycket på vi hade turné på äldreboenden till exempel. Vi hade jätteroligt och har fortfarande. Men en dag var jag förkyld. Ni vet bara, det var så. Mm. Och det är ju inte något, är man artist och sångare, det får inte hända. Nej. Och sen har man ett gig bokat. Så jag bara, visst, jag kan ju spela. Hon, Malin Lundqvist Gunnarsson, Långa Sjölam heter hon. Hon kan ju sjunga och är duktig och hon klarar ju säkert det själv. Men ska jag bara stå där och... funderade länge och väl. Då kom jag på att jag tar med mig ett staffli, en tavla så här, en papperslapp och målar färgpennor. Och så sjunger du till exempel, du sjunger blåsipparna ute i backarna står. Och jag målar blåsipparna som står ute i backarna. Och jag tänker bli färdig ungefär när din sång har slutat. Mm. När du är färdig så tänker jag vara färdig också.
Och så tog vi en sång till som vi byggde på där, och så tog vi en sång till och byggde på där. Så det blev ju, så kom det igång faktiskt. Så det här hela med kvällen blev liksom en tavla då, kan man säga. Ja, föreställningen blev en tavla. Och jag fick måla och göra något fast jag var sjuk. Alltså, det är spännande hur det kan bli liksom, ja, av en förkylning. Och sen så föds någonting. Precis. Som du nu använder och sen dig bara, nästan alltid. Det där är en bra grej. Alltså, ja. Både musiken och bilden, och man kan få ut ett budskap på många olika sätt. Så det där när man jag snabbt och har fortsatt med och utvecklat. Ja. Så nu är det ju... Och verkligen din nisch också, ja, lite. Är det, ja. Det är lite din grej också. Ja, lite där. Lite Robban Broberg, ja, säger någon. Ja. Men du, när jag kom i kontakt med dig för jätte många år sedan, första gången, då körde du omkring i en komönstrad bil. Ja. Ja. Och så, då var det så här också att när jag berättade för någon att du skulle komma, så sa de så här, jaha, var inte det hon som var så intresserad av det här med kossor och grejer och så där? Jo, hon med kor. Har du kobilen kvar? Jag får ofta frågan, jag har inte kobilen kvar. Den har gått till slakt. Men du, hur liksom kom det sig med ditt kointresse, eller intresset för själva mönstret? Jag vet inte hur det kom sig just. Nej. Men det är ju ganska intressant tycker jag, svart och vitt. Det är ju kontrasternas kontraster, glädje, sorg, svart, vitt, liv, död. Alltså det är ju liv, fast det är svart och tråkigt, svart och vitt, så är det liksom ändå så mycket liv. Och det syns också ganska så. Och sen bor jag ju på landet, jag är från landet också. Så att jag måste erkänna, jag hade en period i mitt liv där jag också älskade komönster och allting. Det kanske så var modernt. Ja, det kanske var lite emot. Jag är liksom gammal. Jag hänger kvar i gamla, ja, men du vet, det var glas och det är några äggkoppar vi fortfarande har kvar som är som en kossa. Som jag får fortfarande folk ge mig strumpor med komotiv och sådär. Ja. Ja, så det hänger ju kvar. Ja. Nej, men roligt. Så att jag hälsade alltid på mjölkbilen. Mjölkbilen hälsade alltid på mig när jag kom och körde. Nej, vad fint. Det var till och med så när jag var testade med bilen. Den var ju vit och jag satte svarta kofläckar på den. Det var någon Ford jag hade. Så att när jag testade bilen så till och med döpt. Alltså de skrev om den, de på bilfirman där, eller vad heter det? Bilprovningen. Nej, skriver flerfärgad på den här. Fast det bara var påklistrat, ja, så att jag hade den ju sån. Det var roligt. Ja. Ja, så det är hon med kobilen. Det är hon. Men du har ju gjort väldigt mycket, det har du ju. Har du något speciellt projekt som har varit bland det roligaste du har gjort på scen? Eller är det svårt att välja? Eller? Oh. Är det något sånt, det här stack ut liksom? Den där måste man ju nästan ha fått fundera på. Jag är ju sån där som lever liksom vidare hela tiden. Jag gör saker, mycket saker. Och sen har jag gjort det. Sen är jag på väg åt nästa håll. Du är inte sentimental helt enkelt. Inte jätte. Nej. Men sen måste man alltid ändå vara eftertänksam och man ska kunna reflektera och lite så. Det är också viktigt. Men vad kan man tänka då? Jag har inte något sådär som jag just kom på. En kul grej var faktiskt när det var Ölands skördefest. Vickleby har väl varit årets Ölandsby, va? Ja, det tror jag det var. Jo, för det var den gången. Och då blev jag anlitad, för då skulle man inviga årets skördefest, som det heter, från scenen i Vickleby. Stor scen och stora grejer. Och då sa Ingela, skulle du kunna tänka dig att komma och måla en tavla? Och jag tänkte ju, ja, det går bra, tänkte jag. Det är piece of cake. Ja, vi tänkte att den kanske kunde vara 2,5 gånger 4 meter. Se där, ja. Och det var den. Och den skulle ju målas under tiden som invigningen var. Det var jättetrevligt. Ah. Så det var jag och en jätteduktig kille, Olof Sjöland, som var konferensier den här dagen då. Så vi bollade lite grann och jag spelade dragspel och målade ganska mycket såklart. Ja. Det tog ju lite stund. Yeah. Och en lokal målare där på Öland bara pytsade till med lite pytsar och målar grejer. Vad behöver du? Vilka färger behöver du? Vi har lite grejer här. Och stora penslar. Så att jag gjorde faktiskt en tavla den kvällen till Vicklebys, när Vickleby invigde då årets Ölands by. Eller Öland. Men det måste ju vara verkligen. Det var ju en annorlunda grej. Så ja, var sådär. Och den trodde man ju nästan inte man skulle lyckas med. Men jag tackade ofta ja utan att veta riktigt. Men har någon sett att vi sätter Ingela på det här. Då har de ju kanske sett någonting som gör att det där skulle säkert hon fixa. Och så vet man ju inte alltid. Så det måste hoppa, annars vet man aldrig om man klarar det liksom. Nej. Ja. Man skulle kunna säga kanske att du är en orädd människa på det sättet. Ja, att du... men lite så. Ja. Lite kul, det är spännande med lite annorlunda, lite utmaningar ibland. Så. Men du, finns det någonting, nu du har du gjort så himla mycket som vi sa, men någonting som du känner att du fortfarande liksom sådär, det är jag så sugen på att få göra just inom musik, alltså kultur och så. Ja, Kalmarrevyn. Den finns ju faktiskt inte. Kan man säga? Nej, men det finns ju massa roliga grejer såklart. Sen handlar det väl om
om tid, naturligtvis också då. Mm. Jag är ju egen företagare sedan 18 år tillbaks, som artist och inspiratör då. Mm. Och då får jag utlopp för alla de här sakerna som är måla och sjunga och hitta på, alltså hoppa lite. Mm. Sen jobbar jag ju också på Länssjukhuset i Kalmar på hudkliniken där som assistent och för sjukhusledningen viss del av min tjänst också. Mm. Så det har jag gjort i 3 år. 3 år. Tiden går ju fort. Ja. När man har roligt, så man har nog rätt kul. Ja. Men det finns i alla fall lite som du känner, så här, lite morötter som du skulle. Ja, det finns alltid roliga saker som man aldrig har testat. Det var ingen som jag kom på sådär. Nej. Däremot så fick jag en rolig, jag ska inte säga kanske, men idag fick jag en väldigt rolig present. Ja. Av en händelse, som av en händelse. Ja. Så fick jag en rolig present idag. Som var en sån där grej som jag inte visste att jag ville. Det är ju kul när man får en sån boll. Mm. Så jag ska få prova att köra rally och lära mig att köra rally. Alltså för att ni förstår. Roligt. Den här riktiga. Ja, det är riktigt. Vad roligt. Så tack för den. Ja, trevliga presenten dagen idag. Mycket bra present. Ja. Men det var ju inte musik i och för sig, men det var så här lite galna grejer som man bara, det där måste jag ju få. Ja. Mm. Har du hoppat fallskärm? Ja. Har du bungee jump? Ja. Oj. Häftigt. Ja. Jag hoppar att Nya Zeelands högsta bungee jump, det är Ölandsbron gånger 3. Nej. Ölandsbron. Läckert. Alltså, ja, den dog jag lite här kände jag. Åh, det skulle jag vilja göra. Ja, jag kan rekommendera det. Det är verkligen en sån där riktig. Gud vad häftigt och nära livet. Ja, då kan vi tipsa dig om den här Upzone eller vad den heter, den banan. Ja, men just det, den såg jag att fanns jag. Den har ni varit och provat. Inte jag har inte provat den. Vi var på, det finns ju liknande på andra ställen i Sverige. Där har vi varit med vår familj. Och jag är väldigt höjdrädd och tänkte att men det här fixar jag, vet du. Var med på själva introduktionen och så sen så bara, nej, det gick inte. Men jag var ett bra stöd för min familj där nere. För det kan jag säga att det var en del ställen där det körde ihop sig. Det var så. Att man inte ville gå vidare. Och då är det bra att ha någon som stödjer nere också. Ja. Vad trevligt. Vilken, det är härligt. Heja sådana saker som händer i Kalmar. Det är bra. Det är roligt. Bra. Jag tror att det är rätt många som kan skriva under på att du oftast ses som väldigt, väldigt glad och väldigt, väldigt positiv. Och att du har väldigt mycket positiv energi som du sprider omkring dig. Och det gör du ju, det märker vi ju här idag. Vi har fått en härlig dos redan. Ja, men verkligen. Vart hämtar Ingela den energin? Och finns det stunder där du faktiskt landar, eller inte landar, men kraschar? Eller blir deppig eller låg? Eller alltså sådär. Ja, jag är ju människa också liksom. Det är vi allihopa. Precis. Och livet är ju sådant att det är glädje och det är sorg. Och jag lever väldigt nära båda på något vis, tror jag. För att kunna vara riktigt, riktigt jättesuperdunderglad så är man nog riktigt nere och ledsen ibland också. Mm. Och reflekterar över de här, som sagt, jag kan ju finnas med i sammanhang där det är jätteglädje. Och många gånger så anlitar man mig på begravningar också för att man vill ha, man vill ändå ha det lite lättsamt så. Jag funderar djupt nu. Jag hämtar glädjen faktiskt ifrån. Jag är full av glädje. Jag vet inte hur man kan säga att man öppnar en kanal. Det finns en glädjekanal. Mm. Den är öppen. Den kan man öppna upp. Och den kan man ju öppna upp genom att vara och leva lite här och nu. Man oroar sig för det kanske som har hänt. Eller oroar sig för det som komma skall. Mm. Då är det oro kanske här. Men är man här och nu och här och nu. Då är det liksom. Det är energi. Mm. Då är man liksom i stunden, i fokus. Så där, det är jättemycket energi där. Om man fattar det. Mm. Sen handlar det också om det, tror jag, som att det man ger får man tillbaks. Mm. Vad jag får min. Så jag får ju av er. Det kanske ni inte tror. Men jag tittar på det. Känner du? Vi försöker. Jag får energi. Folk sitter här nu och nickar och tycker liksom. Mm. Men det är ju en knäckkod i livet. Kan man knäcka den koden? Mm. Att ger man ut någonting så får man tillbaks lite samma. Mm. Tänk bara ett leende liksom, man går runt på stan eller man möter någon. Nu när vi inte får sitta så nära varandra så får vi vara en bit ifrån. Mm. Och så skickar man iväg ett leende över gatan och får faktiskt ett leende tillbaka. Så att man kan testa. Jag har inget körkort. Jag är en av de som inte har det. Ja. Utan jag går och cyklar. Det är klimatsmart och bra. Det kan man lite på. Och jag är alltid väldigt noga med att när jag går över ett övergångsställe. Att jag hälsar och ler till den som sitter i bilen. Som sådär. Ja. Vilket också gör att jag kan bli lite, sådär, lite vresig ibland när jag sitter i bilen och åker. När folk inte tackar och ler till mig när jag sitter. Och idag var det en tjej som gjorde det.
Och hon gjorde hela min morgon. Hon vände sig om och så log hon och så vinkade hon till oss. Ja, vad härligt. Ja, faktiskt. Jag blev jätteglad av det. Mm. Så mycket betyder det. Så lite. Det betyder så, lite, betyder så mycket. Ja, precis, ja. Så lite kan betyda så mycket. Mm. Ett hej, eller bara hur mår du, eller jag har sett dig. Mm. Ett leende. Så. Ja, det är häftigt. Ja. Du, Ingela, om du skulle bjuda några, tre stycken på middag. Och det kan vara kändisar eller okända personer, men några som du inte liksom brukar träffa. Vilka skulle det vara då? Åh, vad spännande. Ja. Ja, vilka skulle det vara? Och nu står jag bara helt stilla. Ja, bara ta något som bara poppar upp. Det skulle, kungen skulle ju vara kul, tycker jag. Ja. Kungar, hela kungafamiljen skulle jag kunna tänka mig bjuda på middag. Det vore roligt att snacka lite hur de har det. Mm. Vem ska man tänka sig mer då? Ja... Min kille faktiskt, han kan, han, men honom träffar jag som ganska ofta. Det är fint ändå, tycker jag. Han kan välja honom. Ja. Vem skulle jag kunna tänka mig mer? Jag har svårt att plocka fram några. Ja. Det är många, det finns ju många man skulle kunna tänka sig bjuda på middag och sitta och prata. Alla har ju en liten, får man lyssna på alla människor så har ju alla en liten story som är fantastisk. Precis, så är det faktiskt. Vi får ju träffa så himla mycket härliga människor här som kommer och gästa oss. Gud vad middagar det blir. Skulle bli jättelyxigt att få sitta här. Men den kan du fundera på. Jag ska fundera på den. När vi träffar dig en annan gång så kommer jag bara leverera. Ja, precis. Efter dessa konstiga coronatider, har du någonting på gång i framtiden som du kan avslöja? Eller är det som det brukar vara att det bara händer i stundens nu? Det händer väldigt mycket i stundens nu. Det är som saker som kommer på. Jag tar fångar för saker i flykten lite grann. Men jag är mycket tacksam och glad faktiskt att få fortsätta att jobba på ett sätt som jag lite grann idag gör. Både på Länssjukhuset i Kalmar där jag trivs jättebra och få på något vis också göra hands on just nu och även framöver. Så jag har inga stora egentligen planer mer än att må gott. Jag vill fortsätta må gott och trivas i livet. Det är väl den planen. Sen kan jag göra vad som helst under tiden. Men det är trist nu för både många som håller på med gig och musik och allt det här. Så många saker blir inställda. Precis. Och jag har också några grejer som är sådana där. Bröllop och någon fest och sådär. Så jag hoppas att det här ska rulla över lite grann. Då har man lite sådana saker också man vill göra. Som ligger på lur. Precis. Tack så jättemycket. Ja. Nu är det dags för snabba frågor. Håll i dig. Det här är spännande. Nu ska det gå undan. Är du med nu då? Jag är med. Slott eller koja? Koja. Sommar eller vinter? Sommar. Netflix eller HBO? Och du bara, inte något. Är vi fyra? Ja! Man får säga det. En film någonstans. Ja. Ja. Facebook eller Twitter? Facebook. Papperstidning eller digital tidning? Papperstidning. Kött eller fisk? Kött. Ja. Jag tänkte nästan att du kanske var simmar lite sådär, att du inte åt så mycket kött. Men det gör du. Jag äter kött. Du gillar kött. Jag äter fisk också. Ja. Men kött. Jag gör kött. Men man ska inte äta massvis, så det gör jag inte heller. Men jag blandning är bäst. Ja, blandning får man välja. Så. Det får man. Ensamvarg eller flockdjur? Ensamvarg faktiskt. I flock. Ja. Inte på kanten, men säger det. Jag tar kanten. Ja. Okej då. Oj, jag kom, simmar du i bild här nu, för att ta någon fisken. Du, är tåg eller flyg? Tåg. Vad är det längsta du åkt med tåg? Överkalix. Jaha. Med det här vid unga och riksläger och läger och ungdomsorganisationer. Men det tog ju ett tag, tänker jag. Det tog en stund. Nattåg upp och så. Jättekul. Men nattåg är lite mysigt alltså. Ja, det är det. Det var länge sedan jag åkte. Det kanske man bara ska göra. Tina, att åka kan inte du ta nästa? För jag kom på att jag måste springa och göra en sak. Jo, absolut. Förlåt, så dumt i sändning. Men ta nu. Nattåg är kul, för man ligger så många i samma kupé. Men du, vi tar sista här nu då. Second hand eller nyproduktion? Second hand. Ja, den visste du. Du behövde inte ens höra färdigt. Nej, jag kunde svara direkt. Ja, du kunde svara en gång. Hon leva. Ja, hon leva. Ja, hon leva ut i hundrade år. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt leende.
lever för Ingela som faktiskt fyller 50 år idag. Hon lever! Hipp hipp hurra! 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 Nej men gud, tack snälla, jag får inte vara. Vi är så glada. Nej, men tack. Ville vara och fira med oss här idag. Vilken lyx. Alltså, men jag hade ju själv ingen aning om vad jag skulle göra den här dagen. Så bara hör Anna av sig till mig och så bara, hej, vad gör du på måndag? Ja. Du, alltså, det kan jag väl. Alltså, jag fyller ju år, men alltså, jag kan ju inte fira med alla nära och kära. Men jag hoppas att ni har tittat nu på Ingela och fått njuta en bit av henne, precis som vi har fått göra här. Ja. Precis. Tack. Tack för att ni har tittat, säger jag också. Ja. Roligt. Vet du vad? Du kan få lägga blommorna där så länge om du vill, på den lilla soffan. Och så vill vi gärna höra något mer med dig nu. Då kan det gå bra. Ja. Då kan det gå bra. Snyggt. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Frilla inte henne. Nej. Alltså, det hände så mycket i den här studien idag. Så mycket energi. Först liksom lite sådär. Jag är lite upp och ner med Kalle och sen fram och tillbaka och hela världen med Ingela. Det är ju helt fantastiskt. Det är fantastiskt. Vilken dag. Jag tror ändå att hon blev lite överraskad. Jag tror hon är redo också. Ja, jag tror det. Så vi säger väl varsågod Ingela, vad ska du framföra? Tack så jättemycket. Som sagt, det blir ju, nu har jag ju både sjungit och spelat och målat på ackord. Och jag fortsätter med en liten sång här också. Jag kommer från en väldigt musikalisk familj och släkt. Där man sjunger väldigt mycket. På fester så till exempel kan folk bara plötsligt resa på sig upp och ställa. Hej, nu ska jag sjunga en sång. Och så gör man det. Det är jätteroligt. Och den känner jag, den har jag i ryggmärgen med mig. Den sitter i generna liksom. Det känns skönt. Och då hade jag min farmor Inga-Lisa Karlsson på Öland i Stenåsa. Hon sjöng den här visan. Hon är med mig idag på länk, eller på så här, men hon är med mig på behörigt avstånd från uppifrån, från himlen. Och den här visan sjöng hon. Den sjöng också min pappa. Och jag sjunger den också numera. Så det är sådana här visor som går i arv lite generationer. Gammalt skyllingtryck. Den skulle jag vilja få framföra till er här idag. Den heter Emmas första kärlek. Eller Näktergalens sång. Och det är lite med öländskt påbrå som jag jobbar här idag. Med lite gamla visor och skyllingtryck. Det är härligt. Så här kommer Emmas första kärlek. Ack, se hur himlen strålar klar och blå. Tänk den som finge ut som andra gå. Att höra näktergalen som ikväll. O lilla mamma, bara du var snäll. Så talade den sköna Emma nu. Och sträckte och kysstryckte så på moderns kinden kyss. Men pappan hörde hur hans älskling bad. Låt flickan gå, han till sin gumma sa. Vid moderns ja, den sköna Emma log. Och i en blink hon hatt och handskar tog. Men far och mor, de båda följde med. En ganska vanlig, om en tråkig sed. De gingo dit, till kullen där du vet. Men då blev lilla Emmas kind så het. Hon träffade där en fager ungersvän. Som kyssar gav och kyssar fick igen. Förskräckt slog den sina händer ihop. Hon ville genast giva till ett rop. Men pappan sa, det lugna dig Sofie. Vi höra näktergalen även vi. Det var en gång när kärleken var ren. Så ren som vita liljan på sin gren. Men nu den oskuldsblomman vissnat har. Och endast kärleken finns kvar. Tack så jättemycket Ingela.
Hörrni, tiden går fort när man har roligt och det börjar faktiskt närma sig dagens slut. Ja, så kan man säga. Så eller är det. Ja. Ni där hemma har ju fått massa bra tips idag, så gå ut i det fina vädret och testa lite av de här fina grejerna som Kalle visade oss här. Mm, och glöm inte att le, för det har ju faktiskt Ingela lärt oss att livet blir lite roligare då. Kanske kan testa att måla sig en liten tavla också. Faktiskt. Ja. Imorgon hörni, då blir det spännande för då kommer Emelie och Andreas Sjölander hit. Författarna. Precis, just det. Och Karin, hon kommer träffa Mikael Lönnberg. Han är fokusstrateg på Skarpt Läge, heter hans företag. Mm. Spännande ju. Ja. Ja, nej men hörni, vi säger väl som vi brukar göra. Glöm nu inte att lyda och lyssna på myndigheternas rekommendationer. Precis. Håll avstånd. Mm, och tvätta händerna. Och stanna hemma. Ja. Och om ni skulle vilja se någonting annat på de där väggarna som är bakom artisterna, så skickar ni in i så fall era egna bilder till kalmarlive@kalmar.se. Det är samma adress som man skickar in svaret till tävlingen ju. Exakt. Så himla enkelt. Bra. Ta hand om varandra och ha det bra. Hej då. Varsågod Ingela igen. Tack. Tvätta händerna, jag tog den bollen. Tvätta händerna, sprita händerna. Ja. Och för att ha en tid just nu där det liksom är så mycket sprit i omlopp, får man säga så, på ett bra sätt, för det ska ju bli rent och fint, va? Så tycker jag att man sjunger alldeles för lite snapsvisor. Får man sjunga snapsvisor idag? Det är ju måndag, så jag menar, det blir väl ändå ganska så. Och nu tänker man ju invärt, alltså man tänker utvärtes liksom, och i behandlande syfte tänker man här en visa som kan vara lämplig. Och jag tänker mig en visa lite från Öland faktiskt. Det finns många roliga, gamla, härliga visor från Öland. Här kommer en som ni kan få vara med. Alla kan sjunga den även om man inte är från Öland. En Ölandstok, en Ölandstok, tar ej recepten nu någon bok. Nej, utav ängens ört och gräs, han ger sin snaps en extra fräs. En Ölandstok, han är nog ändå ganska klok. Och fan, den var så kort, den var så kort. Ja. Nu i de här tiderna, det är ju verkligen överlevnadstider som gäller. Vi ska göra allt vi kan för att må bra och överleva på bästa sätt. Jag vet att ni där hemma och alla vi kan en visa, en del Sveriges bästa överlevnadsvisa, ja, världens bästa överlevnadsvisa. Vi kan den. Att vi må vi leva många lyckliga år. Kan vi inte ta den? Ja. Det är ju nästan en repris på någonting som vi har hört här redan. Ja. Men jag, dagen till ära. Ja. Jag må vi leva många lyckliga år. Eller alla är med va? Alla är med. Och jag må vi leva. Jag må vi leva. Jag må vi leva många lyckliga år. Ja visst ska vi leva, ja visst ska vi leva, ja visst ska vi leva många lyckliga år. Tack så mycket för uppvaktning idag. Jag har fått, tack snälla alla, tack för tack för att du kom.